Hej och välkomna! Nämen, god dag, god dag! Nu spelar vi Sims. Ja, och här ser ni ju att det är jag som står där. Mm-hmm. Och så är det Nallemolo som står där. Mm-hmm. Och vi spelar inte vilket Sims som helst, utan vi spelar Sims 2. Ja, jag har dragit fram nu en gammal låda här. Mm-hmm. Kom ut 2004. Det var inte igår alltså. Nej, det är ju... typ 15 år sedan. Typ 15 år sedan. Typ 15 år sedan, ja. Usch, vi är en kompis. Mm, Samantha Ottmas. Och här är våra katt Apelsin. Så kul. Skrattar åt. Det är så vacker att jag inte vet vad jag ska ta vägen. Och så har vi en normal katt också. Här. Och de där speglarna. Puffy. Ja, Puffy. Om du zoomar ut lite. Åh, kommer du ihåg? Ja. Wow. Vackert. Ja. Och vilket fult soffbord. Ja, det är ju det vi ska göra nu. Vi ska inreda huset lite grann. Vi har skaffat oss karriärer. Du är, vad heter det? Detektiv. Snok. Snok, precis. Och jag är assistent på en skola. Ja. Mm. Så att vi känner att nu har vi ju råd att spendera. Vilket vi antagligen inte har. Men... jo då, vi raderar allt. Kanske vi har råd. Mm. Vi kan köpa, alltså vi kan köpa det billigaste av allting, även om det är... alltså så länge det matchar lite bättre. Tänker jag. Ja, så länge allt. Gud, vilket roligt jobb det måste vara att designa de här möblerna till Sims. Alltså, vad tror den att jag vill lyfta bara? Skatten. Och så kan man inte radera något där någon håller på med. Så det var kul. För att tvinga dem att flytta på sig. Mm. Move it! Så. Oj, oj, oj. Kanske vi till och med kan flytta in. Sluta sova. Snackis. Kan man typ ropa på? Vilka fingrar. Kasta luften. Ja, men de är... så. Ja! Nej! Nej, men... hej då. Nej, men... nej! Nu går den i rörelse. Sålde du den på baksidan också? Ja. Ja, bra. Oj, vad hände här? Hon leker i pölarna, tror jag. Eller du leker i pölarna. Ja. Badrummet var det inte så där jättemycket fel på. Nej, det duger. Du behöver ju en schysst spegel i alla fall. Mm-hmm. Du kan öva upp din karisma. Mm. Precis, så att jag kommer upp med i världen. Ja. Och så behöver vi en toalett, så den kan väl också vara billigaste. Eller liksom en vit, vanlig... tusen spänn. Mhm, mhm. Han... ja, precis. Åh. Oh. Inget badkar. Ah, ja. Oj, kommer de in där? Ah, okay, ja, okej, jag tänkte väl det. Mm. Ja, Peter och sånt kanske man tar först. Ja, jag tänker att vi kör så neutralt som möjligt så att det blir... gud, ja. Mm. Typ vitt i alla rum. Och sen så kan vi, när vi har råd, utveckla det. Det finns inte vitt. Det här var innan den här vit och fräsch trenden kom. Ja. Det verkar ha varit. Mm. Gjort det. Vad heter den? Ljus och vit. Ja. Full av liv och vithet. Ah, perfekt. Vackert. Och så ett schysst trägolv. Mm. Utom i badrummet då, antar jag. Nej, men. Jaha. Nej, gud vad äckligt. Ja, den var inget bra. Ja, den kanske. Ja. Ja, men precis. Så. Mm. Mycket bra. Det är inte så roligt. Behöver vi verkligen ett kattrum? Nej. Frågan är om vi inte ska göra ett större vardagsrum så vi kan ställa in tåget. Du tänker att vi slänger den här veckan? Ja, precis. Jag tror att det är en liten bit väg, ja, precis. Mm.
Sådär, ja. Precis. Taklampor. Behöver vi ju ha. Och sådana här kanske. Ja, det blir bra. Effektivt och bra. Jo, men det är, nu jobbar vi med effektivitet. Och så vill vi ha varsin säng. Vi vill kanske ha sådana här Ekenäs. Åh, mysigt. Ja, men precis. Jag tror att det är med ett IKEA-pack nämligen. Aha! Här. Så perfekt. Ja. Kök. Vi vill väl ha en bra... Är det kylskåpet eller spisen som gör att det går mycket, att man blir mycket mätt? Är det båda? Svart? Jag tror att, ja, det är båda. Ska vi sätta kylskåpet längst in i hörnet så att den inte är i vägen? Så. I vägen? Nej, de kanske försvinner. Jag tänker om man vill försöka peka att hon ska gå på toa. Ja, det är mycket snyggare än innan i alla fall. Är det ju. Ja. Åh, en diskmaskin. Åh, vad lyckliga vi är. Och sopmaskin, är det inte det? Nej, det var diskmaskin. Skräpmaskin var det. Och diskmaskin. Så. Det är så bra. Middagsbord. Det behöver ju inte vara så stort, vi är ju bara två. Soffbord. Sidobord, matbord där. Jag vet inte heller. Nej, men något sånt. Så fult. Ja. Vad dyra de är också. Ett och två. Nej, det får vara fult. Istället. Ja, men precis. Ja. Oj, men den är helt rutten. Jaha, oj. Det är verkligen typ också. Den kan vi leva i. Den blir bra. Åh, fy av mig. Usch. Det ser ut som en lax har landat i vardagsrummet. Ja. Verkligen. Vi kanske kan sitta och köka vid soffbordet. Jag undrar om man kan det i tvåan. Men i så fall tycker jag absolut att vi ska göra det. Kan vi köpa matbord sen när vi har råd? Oj, här är den hela hylla. Kolla. Oj då. Expedit. Det är, alltså det är den. Gud vad fult. Ja, perfekt. Den tar vi om vi har råd. Det finns också. Den är väl lite... Sven är snofsig. Kan du flytta på det där fönstret så kan vi sätta den åt det hållet istället. Här? Ja, precis. Sådär. Så ska den är för stor alltså. Nej, den får väl bo utomhus då. Ja. Det var ju synd. Då hade vi inte behövt dra ner den där väggen. Nej. Aj. Ja, den kanske är bättre. Den får vara mat där. Och så en fin klös grej. Matcha soffan. Ja, de ska ju ha allt. Skämma bort dem riktigt ordentligt. Är det här bara för hundar eller? Nej, eller katt. Kolla. Vi lever på ruinens brant. Men de ska banne mig ha det lyxigt. Kom ihåg att mata dem också. Måste vi göra. Ja. Mysigt. Ja, men då så. Då kan vi flytta den lite så. Ja, precis. De behöver ju också en kattlåda då. Men nu har vi ändå lite pengar kvar om vi ska köpa ett matbord. Stå jämt. Det var nu. Precis, så kan man ha full koll. Man vet vad de har för sig, så att säga. Ta den. Ja, det blir bra. Det är så här, got to start somewhere, liksom. Men det där är fint till och med. Pinnstol, liksom. Ja, ja. Det är inte att klaga. Nej, verkligen. Så va? Gud, vad bra. Inte så dyrt heller. Nej,
men det är bra, då har vi lite vad heter det, buffert om det kommer någon dyr. Hur sannolikt är det att de dör i tvåan? Ganska stor sannolikhet. Jag fick så här flashback till när hon dog i Sims när vi körde Asylum Challenge. Ja. Ja, där har ni ett avsnitt att titta på. Om jag kommer ihåg ska jag länka till den. Verkligen. Ja, så jäkla roligt. Dör hon! Hon dör, Kristina! Hon dör hon! Jag borde verkligen göra om Asylum Challenge. Ja, och verkligen försöka vinna. Ja. Ja, men det får vi banne med göra. Skriv i kommentaren om ni vill det. Eller ja. Skriv om ni inte vill det. Det är ingen som kommer ja. Skriva att de vill det. Om ni absolut inte vill det, skriv det. Så gör vi det inte. Nej, precis. Oj, vad är det som... Aha, det var tåget. Jag trodde det var någon som bråkade. Tut, jag måste hinna till jobbet. Ja, hejdå. Hejdå. Jag tror att du har uppfyllt. Du är lärarassistent, ja precis. Mm. Och jag är privat detektiv. Wow. Du skulle jobba på din logik och din städning. Ja, jag gjort det. Oj, vad högt upp apelsin sitter. Oj. Vilka finger. Åh, oh, gulle. Åh, oh, alltså, jag ska inte kytta på bänken. Nej, icke. Hur mår jag då? Lite sådär. Hungrig, men du äter ju nu. Så vad äter du för? Soppa på burk, eller? Ja, det är det. Alltså passerade tomater rätt ur plåtburk. Ja, räkningar igen. Uff, men är man vuxen nu, eller? Tydligen. Det kan ju inte vara dyrt i det här huset vi bor i. Det finns ingenting. Nu uppgraderar nej, sig lite, men ändå. Inte ens en källare. Mm. Golvet ligger direkt i jorden liksom. Och ändå ska vi betala en maximum för det. Ja, fan. Semester. Oh, boka semester. Hon har fest får vi göra sen. Hur ska man... 316 spänn, det var inte med. Titta på film. Läskigt. Oh, vad mysigt, ja. Och hur tittar du upp hela, eller? Nej. Du som ligger om bredvid dig. Ja, det var jag. Verkligen chilla. Det är ju så man ligger i så fall. Ja, det är ju faktiskt det. Gud vad mysigt. Oj, inte person. Som i Sims 4 när de bara sitter rakt upp och ja, ner. Ja, eller hur? Ologiskt. Ja, jag har aldrig suttit rätt upp och ner i en soffa. Aldrig. Nej. 310 kronor. Mm. Betalade ja, räkna. Precis. Nu ska vi se om... 86. Ja, vänta, Åsa. Ja, då går vi plus. Gud, jag var rädd att det skulle vara så här typ 1000 spänn. Och att det skulle ta så mycket lång tid att få ihop det. Jag vill ju bli vampyr. Mm. Ja, men bli det på något sätt, eller? Måste du inte åka någonstans och träffa vampyrer, eller? Hur funkar det? Jag vet inte. Gud, kan du googla? Ja, det kan jag. Eller nej, det kan jag inte. Jo, jag ska spela in. Jag får googla på mobilen då, för jag kan inte byta ställe. Då får jag leva lite fritt här. Ja, vi kan googla det till nästa gång. Annars. Ja. Nej, jag precis fällt där. Ah! Oh my god. Och de bråkar, åh nej. Åh gud, åh nej, jag precis fällt där. Bara. Oj, och då blev de arga på varandra. Åh nej, inte bråka. Oj, vad apelsin svälte. Åh nej, jag får inte äta först heller. Åh nej, det är så här, nej, här är kriget. Åh, tack. Oj. Jaha, hon tittade på tv. Jag tror det var katterna som lät. Lite till en stad. Åh, mysigt. Ah, roligt. Oj. Oj. Oj, ja. Svälter. Oj, en timma. Hur mår du då? Ja, det behöver vara tissa. Tissa. Mm. Sen är jag rädd då. Jag mår inte så bra. Nej. Dåligt på allt. Nästan. Jag har kul i alla fall. Ja, fylla matskålen är nog bäst innan vi tar till jobbet. Mm. Lingor är bra. Mm.
Ja, tror du fyllde deras matskål med flingor. Ja. Jag vet inte, sist jag läste om katter så brukar de tycka om... Oj, oj, oj. Nalle är på väg med närvarolistorna till kansliet precis efter morgonmötet. När en desperat mamma kommer inrusande genom en tredörr med sin unge son i ett släptåg. Stanna! På mamma, Nalle Måle. Vi får inte lämna in den där närvarolistan. Jag bluffad talar Nalle Måle om för mamman att jo, hon får faktiskt lämna in närvarolistan. Den upphetsade mamma förklarar att om hennes son kommer för sent en gång till så måste hon gå om tredje klass. Och det är inte rättvist eftersom det är hennes fel att han alltid kommer för sent. Men gud, vad är det på skolan? Ja. Med den bönfallade mamman på sina bara knän framför Nalle Måle står hon inför valet att lämna in närvarolistan som den är. Eller att fuska lite med den och ge pojken en chans till. Ändra alltså. Närvarolistan, vad fan bryr sig. Ja. Nalle Måle har ingen önskan att se barn lida för att deras föräldrar inte kan använda en klocka. Så hon bestämmer sig att ge eleverna en utmaning för rätten att gå tillbaka till lektionen. Med hjälp av namnen på närvarolistan skapar Nalle Måle ett algoritmiskt ordpussel som måste lösas med bråkstalsräkning, division och stavning. Eleverna analyserar alla fakta i några minuter och skriver sedan ner sitt svar. Nalle Måle blir glad över att frågan är helt korrekt besvarad. Men ännu gladare över att rektorn såg hennes läraregenskaper under tillämpning. Tack vare att hon hanterar situationen som en sann pedagog blir Nalle Måle befordrad till lärarvikarie. That's how you do it. Ja, det var det med din kompis. Ja, titta, för jag är så extremt utåtriktad. Ja, att kunna skriva ett namn med krita och ducka för papperskulor är två av de främsta egenskaperna på din meritförteckning. Tålamålet avgör hur långt du kommer att få. Oj då. Ups. Ja, inte jättelångt då kanske. Nej. Den blev svår. Spela dör. Maskerna. Kom igen nu. Så ska man se ut. Kom igen nu. Du klarar det, Huffe. Ja! Oh! Oj! Samantha? Ja, det är gjort så här. Det vet jag ju, men... Ja, det är ju din kompis. Ja, jag menar precis. Någon av mina lärarkompisar. Ja, oh, Huffe har lärt sig kommandot att spela död. Ja, hejdå! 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 See you when you want the baby! Ja, nej. Det glömde jag att man kunde vara mitt i buskarna då. Ja, det måste vara perfekt. Kan du lära dig att laga mat eller? Ja, men absolut. Makaroner med ost, gud vad gott. Oj, jag bara gick rakt in och la mig i sängen. Precis som vanligt alltså. Hela middagen står på bordet, men jag bara nej. Nej, jag det var fört. Ja, men det här var ju vår lilla första titt på Sims 2. Ja, precis. Och det går ju som sagt att göra väldigt mycket spännande och kul. Mm. Vill ni se typ hur man blir vampyr eller ja. Häxa eller sådär. Är det bara att säga till? Mm. Kan man göra Asylum Challenge i Sims 2? Precis. Ja, det borde man väl kunna. Om vi adopterar bort katterna till ett väldigt bra hem ute på någon gård någonstans. Och sen så flyttar vi in sex andra. Och så har vi kvar våra karaktärer till sist. Ja. Vi kan kolla. Det vore ju kul. Ja. Skriv i kommentaren om ni absolut inte vill se det. Ja. Så ses vi nästa onsdag om inte förr. Det gör vi. Hej då!